Tjo, välkomna tillbaka till kanalen. Vi har varit borta några dagar, ett tag var det så hetsigt att vi la upp en video i Tippmann, kändes det som. Ja, alltså, det var det enda vi pratade om också. Ni älskar när jag pratar om fängelse uppenbarligen, och har mordhotat mig och Alva flera gånger. Alltså det var folk här utanför. Ja, jag har vevat mot 9 stycken man om dagen just på grund av att jag inte har släppt en kåken video del nummer 3. De var typ 9 år gamla, det var det som var så jävla. Ja, jag vet, det var sjukt hur fan vad hårt man fick veva ändå alltså. Men det var som kattungar bara. Små, så jag tassade på mig, bam, bam, jag sänkte en, bam, jag sänkte två. Vi kom till på sist, sen så, att det var några som gjorde bus. Just det, de ville bara ha Halloween-godis, så att det var helt egentligen oprovocerat. Vi kommer inte slösa någon tid, ni vet, jag know what this is. Det är Kumla, det är nummer 3, ni har frågor, de är dags att svara på. Let's go! Oliver har en fråga som han har till och med smsat Alex och skrivit. Kan du säga till Alva att ta med mig? Ajajaj, okej, okay. Dagens kompis, del 2. Dagens kompis är Aliv Shabalaba Shuno. Ursäkta, är det fett att säga Shabalaba på kåken? Jag har aldrig hört ordet Shabalaba sägas på kåken. Jag tror att det är lika dött som Adam Alsing. Drogs det ladd där inne? Det finns något som kallas kåkens life. Och det är, alltså när folk har ADHD så får de en medicin som heter metylfenidat. Det är till exempel Ritalin, Medicinet finns det, Metamina, Concerta och så vidare. Och det här är alla. Ja, det finns till och med några till. Egentligen så är det tjacktabletter, förstår ni? Av läkare framställt tjack kan man säga. Och det slår nästan som slide. Problemet med de här tabletterna är att folk blir så fucking beroende att man går och rånar folk, andra folk som har de här medicinerna. Alltså på riktigt, det är verkligen sant alltså. Det finns sådana. Tänk de som behöver dem. Jag vet alltså, det finns såna människor som ärligt talat alltså går runt och rånar de som har de här tabletterna utskrivna. Jag har sett fighter hända, en gång var det liksom några grabbar på ett ben som var fett på en kille på min avdelning som kom in. En vekling måste jag ändå säga, som där man började, du vet, systematiskt komma som krokodiler på en liten fisk, förstår du? Man började, hej vi ska ha mediciner, hej vi ska ha, så han började ge ut dem. Till sist tröttnade han på det här och gick till städsklubben. Det var en kille som var städare, han var ändå i 50-årsåldern. Så han gick till städsklubben för han visste att han var där. Och det här var ändå en ganska oskyldig kille, han städade, förstår du? Så han gick dit, tog en strumpa, fyllde den med batterier och gick och började piska på den här städaren. Da! Ja, det var sjukt dramatiskt. Och grejen är, det som hände där var man kallades för en G18. Och det betyder att du gör en P18, men du gör en lite G-aktig. För saken är att han ville bara bort från avdelningen till varje pris. Men han vägrade. Men han vägrar gå till plitan och säga, jag vill bort härifrån. Istället då, vad folk gör är att de går och piskar på en oskyldig människa. Eller en plit. Men han försökte göra sitt bästa, han kunde tillbaka. Så gammal var han inte. Alltså det var en man, det var inte liksom en gubbe så. Ladd, nej inte så mycket. Men kåken ladd, oh ja. Och det, jag ska inte ljuga om att det har åkt in även i dessa två näsmålar. Om du förstår. Showman. Han har dragit en TJO. Vi tycker att det finns ord. Det är skillnad på folk som säger TJO och SHO. Ja. Eller SHU finns också. De men de gillar jag inte heller. Förra videon sa du att du slogs mycket på kåken. Får man längre straff för det? Ja, det får man. För det första så får du påbackning. Det vill säga när du precis ska mucka från kåken. Mm. När du har liksom din sista tid. Då finns det liksom en enhet som avgör hur mycket extra tid du ska få. Så de tittar på dina varningar. Har du mycket slagsmål, vilket jag då, mestadels av mina brukar vara slagsmål om jag ska vara uppsatt eller. Har du mycket slagsmål, har du mycket urinprovsvägran framförallt. Och urinprovsvägran innebär att ofta så tar de fångarna, ibland är det, jag skulle säga runt en gång i månaden, två gånger i månaden så tar man fångarna och de får lämna urinprov. Det man gör är att om det finns knark på avdelningen till exempel, då vägrar man, förstår du? Nej. Ja exakt, då tar man inte urinprov för att om man då pissar positivt. Just det, det är ju lag på det, man ingen kan tvinga. Du kan inte, de kan inte tvinga dig, men om du vägrar ett pissprov så är det samma sak som att pissa positivt. Förstår du? Så det är, du får lika mycket straff för att vägra som att pissa positivt. Däremot så är det, har det också blivit en kodex, precis som att man inte flaggar på kvällen. För att det blir att man golar ner dem som kanske sitter på sutt eller vad det är som helst, om det är så att du pissar positivt. Och det ses som extremt allvarligt. Jag vet en kille, han har faktiskt life nu. Det hade han inte när vi satt tillsammans, som heter Mike. Som hade så många vägar, och han kunde på riktigt inte pissa. Det var inte så att han hade tagit droger till den. Han kunde inte. Nej, men det vet jag själv att när polisen har tagit oss till exempel, han har velat att jag ska pissa. Ibland, det går inte. Nej, exakt. Han blir så nervös av själva grejen att liksom pissa. Och för de står ju och tittar på din kuk. Alltså det gör de rakt av. För att det finns folk som har liksom framtaget piss, sparat det i byxorna från någon annan person som kanske har rent piss, och du vet, så kan man manipulera det på det sättet. Så att de står och tittar på din kuk, och det är inte alla som kan prestera då. Vad som hände var att
Han fick 4 månaders påbackning. Ja, ni fattar inte hur mycket det är. Killen trodde att han skulle mucka i mars. Han muckar i juli istället. Alltså jag vet en kille, det här var så jävla sjukt alltså. Han hade tagit för mycket, vad heter det, kåkenladd, koncerta eller vad fan det var. Så hade han börjat knepa på folk där, för man blir skitparanoid där. Så hade han tryckt att någonting hade fattats från hans rum. Så hade han gått till alla och så hade han sagt såhär: grabbar, ni ska skriva under allihopa på en lapp här att ni inte har tagit något från mitt rum. Bara det är så jävla spår. Så gick de och skrev under. Så var det en kille som skrev under och han tyckte att den här personen hade förfalskat sin namnteckning. Så vet du vad han hade gjort? Han hade tagit en fryst kyckling, lagt i en påse, nej, ett kuddfodral, väntat på att han skulle gå och öppna kylen så att han hade ryggen vänd mot, tog det här kuddfodralet, bankade den här påsen, allt vad han hade en gång, med en fryst kyckling i bakhuvudet. Och killen hamnade i koma, han fick 5,5 år han som gjorde det. Han hade redan en sexa, han fick 5,5 år för det här fucking slaget. Jag tror att det blev synnerligen grov misshandel. Så att slåss på kåken är inte att rekommendera, ni får kralliga fucking straff alltså. Vad menar du med murarna viskar mitt namn i den låten? Jag vet det blir knas men agerar ändå. Varje move, varje drag resulterar i år shit. Det är som om murarna viskar mitt namn. Jag vet det blir knas men agerar ändå. Varje move, varje drag resulterar i år shit. Det är som om murarna viskar mitt namn. I murarna viskar mitt namn så menar jag liksom att det hela tiden, varje move, varje drag, jag riskerade väldigt mycket tid under tiden som jag var kriminellt aktiv. Jag kunde göra saker som liksom skulle resultera i om jag hade torskat väldigt, väldigt mycket. Och då menar jag liksom att murarna viskar mitt namn, de kallar på mig. Det är som att kåken liksom ropar in mig, förstår du? Att jag dras tillbaka till fängelset, vad jag än gör hela tiden. Någon så laddar upp virus oftare. Ursäkta, vi laddar upp varje dag. Vi laddar upp everyday, men däremot så älskar vi att det finns en efterfrågan. Ja. Ni får det alltså. Förstår, varför jag inte har laddat upp igår och i förrgår är för att folk inte tittar inte på YouTube på fredagar och lördagar. Så vi väntar tills today to upload that shit. Hur mycket info får man ifrån utsidan? Alltså då tror jag att han menar ifall typ någonting händer i din familj kanske. Ja, alltså ibland så, du vet, jag har ju hört ett skräckexempel om att någon har liksom kommit in, du vet, att plitarna har kommit in till någons rum och bara såhär, just det, din mamma dog för 2 veckor sedan och bara stängt dörren, förstår du? Ja, men så kan det vara. De är skitdåliga på att rapportera vad det är som händer där ute. Och du blir isolerad från utvärlden vare sig du vill eller inte. Men om man får barn till exempel, och du inte kan vara med på förlossningen. Ja. Då går de in och bara, du har fått barn. Ja, så är det. Rakt av alltså. Ibland gör de det, ibland gör de inte ens det. Men det beror på också, är du i häktet, då är du extremt isolerad från all typ av info utomhus. Eller från utsidan. Däremot när du sitter liksom på anstalt så brukar du oftast ha kontakt med någon i alla fall via telefon. Och då brukar man bli uppdaterad om word on the street, vad det är som händer i familjära situationer eller bara runt i ditt umgänge allmänt sådär. Men plitarna är, de vill helst liksom vara fitter om vi ska välja. De vill helst inte vara bra, de vill helst vara keffa. Så ofta så kan liksom plitarna sitta på info och veta om vad det är som händer ute, men du får liksom inte veta ett skit. Plötsligt är du 3 barns pappa och vet liksom inte ens om det. Jag har 7 barn. Ja, mamma, nej men jag vill sitta kvar i fängelse. Hur får man tiden att gå på häktet när man sitter med fulla restriktioner? Det bästa av allt är att hitta rutiner, och det är det som är så konstigt, att gå ut på promenad, det måste du göra. För de britterna kommer liksom 3 på morgonen, de brukar komma vid 7-tiden ungefär, då måste man fucking vara vaken. De kommer komma klockan 7, så kommer de fråga dig såhär, vill du ha frukost? Säger du nej där, för det första så kommer du gå runt och vara hungrig hela dagen och liksom gå ner skitmycket i vikt. Jag har liksom gjort den där att säga nej till britterna när de kommer frukost och gått och somnat om bara. Men den är fett jobbig alltså, det går inte runt, dagarna går inte på det sättet. Vissa gör det och liksom såhär, nej till frukost, vakna klockan 4 på eftermiddagen och liksom, och är vakna hela natten istället, den grejen funkar inte för mig. Utan det bästa är att gå upp när de kommer, säg att du vill ha promenad, alla aktiviteter som du kan göra, till exempel gå till bibliotek, gå till promenadgård, prata med kanske andlig vägledning, det brukade jag också göra, då kom den imam till mig en gång i veckan och pratade, vet du. Alla aktiviteter du kan fylla din dag med, gör det, för att bara ligga i cellen och liksom ruttna bort, förstår du, alltså det, alltså din själ blir så sliten av det, du mår så dåligt, du börjar prata med väggarna till sist, alla, det är också en grej, alla börjar till sist prata med sig själva i häktet. Det händer ganska snabbt, för mig händer efter 3-4 veckor bara. Det bästa är liksom, försök träna, jag skriver alltid minst 2 bangers alltså, nu senaste häktningen var det ju Miss You 18 till Life, de skrev ju under den häktningen, så minst 2 bangers kommer jag alltid klämma fram under den häktningen. Kan inte du berätta om när Alex berättade en gång att när han satt så, vad var det du gjorde när du stod så här mot dörren och så var det en tjej plötsligt som öppnade? Jag har alltid velat ha lite så här Black Anise ögon, du vet, så att de är lite mer så sneda. Jag tyckte att mina ögon är för runda i hela min uppväxt, du vet.
Så under kubblan så fick jag för mig, jag vet inte om någon sa till mig, men de bara, om du smilar så här som ett psycho, så kommer dina ögon till sista pris. Och jag gick på det. Så jag stod så här i mitt rum så här. Och så, du vet, jag promenerade fram och tillbaka, för jag ville liksom förbränna fett och få fram min form, du vet. Men det är en annan femma. Och så jag gick fram och tillbaka, så gick jag runt och smilade så här. Så vid ett tillfälle så råkade en plit öppna dörren precis där jag står vid luckan. Och hon öppnade till mig som står och smilar som ett psycho. Vad fan gör du? Bam! Stängde igen dörren och tryckte nästan på larmet. Är det lika mycket Remy, Mulle och backgammon? Ja, alltså nu på Kumla så har de ju tagit bort kortlekarna överhuvudtaget. Så att Kumla, på Kumla finns det inga kort. Varför de har tagit bort korten är för att det var en kille som var skyldig folk skitmycket pengar, du vet, i poker. Och då har hans mamma ringt in och bara så, min son är skyldig folk skitmycket pengar. Du vet, golade ner hela liksom situationen. Mm. Och vad de gjorde då, på de flesta klasseterna, att de tog bort alla kortlekar överhuvudtaget. Vad folk, vad de inte plitarna vet om är att det spelar så jävla mycket om cash i domino, i schack och så vidare och så vidare. Så att spel om pengar, det kommer alltid finnas speltorskar, det kommer alltid finnas spel. Så det kommer alltid liksom gå och komma runt det där på något sätt. Men jag har ju varit på klass 2 för inte så länge sedan. Och ja, brorsan, det spelas mulles så det fucking skriker om det här. Det hade varit kul att spela det med mig typ här. Grejen är att man brukar säga så här, mulle är kul, men det är aldrig kul ute. Och jag har faktiskt provat att spela mulle ute. Alltså mulle är verkligen ett kåkspel, förstår du? Ett kåkortspel. Och det är så tråkigt att spela det ute. Det är såhär, vafan, har vi inget liv eller? Alltså ingen spelar ju kort. Nej, liksom alltså, vanligt. Eller alltså, vi spelade ju väldigt tidigare, så vi höll ju ja, men, åka. Ja, men jag är för dålig förlorare. Han bara såhär, ska inte du gå diska eller något? Vad är bäst rent mentalt, häkte eller klass 1 isolering? Häkte rakt av, för att... I häktet så är du liksom fortfarande, du vet fortfarande inte vad det är som ska hända i ditt fall. Och jag tror att det är det som man får till sin psykos av. Att du vet inte, till exempel i mitt fall, kommer jag få 18, life, 15, 0. Alltså förstår du, jag visste att gå runt och inte veta hur ens framtid närmaste åren kommer vara. Det är det som gör att folk blir galna där inne, förstår du? Jo, det är inte bara det, förhållanden är så jävla dåliga, det är så jävla långa i så tider. Plitarna är såna jävla fitta, de vill se dig få dom. Jag minns att när jag gick loss. Mm. Och sa såhär till Peter, nej jag är fri, jag blev frikänd, du vet. De sa okay. De var inte glada, jag svär, de bara aha, De var inte glada. Alla dagar i veckan så är häktet jobbigt. Isol kan vara lite jobbigt, för att där går man runt och tänker så här. Varje gång du blir isolplacerad, i alla fall om du har typ vevat som jag har gjort liksom, då hamnar du på isol och då vet du inte, du kommer ju bli omplacerad någonstans. Mm. Och den känslan är också lite jobbig, för du vet inte, kommer jag hamna någonstans där det finns ops? Det är alltid det man går ut och tänker på. För att man är på, det är därför man alltid tänker två gånger innan man faktiskt går så långt att man vevar. Mm. Kan man sköta det på ett annat sätt? För att man vet att okej, då blir det sår och sen placering någon annanstans där det kan finnas fiender. Jag tror inte det finns någon jobbigare känsla än att kliva in ny på en avdelning och inte veta, du vet, kommer det bli så att jag kommer få veva här eller inte? Det är en fett äcklig känsla alltså. Du går in verkligen bland hajarna, du vet. Som tur är så är man ju en haj själv, så det brukar inte vara något problem, men det var boom! That's my husband right there! Hur gör man med böner som muslim på häkte slash anstalt? Och finns det tillgång till bönesidor enkelt? Det är ganska sjukt, för att på häktet i Kronoberg så känns det som att de är väldigt anti. Det känns som att, men jag vet inte om de bara är antikriminella överhuvudtaget eller om de är antimuslimer. Det kan inte jag svara på, men de har en inställning som är jävligt anti, men förvånansvärt nog faktiskt, när man frågar efter bönetider, då kommer de ganska snabbt så här, med ett papper. Jag antar att de vet att om det är så att du är inne och sköter dina böner, så gissar jag att de fångarna är minst jobbiga att ha att göra med, förstår du? För då är man ändå inne på att du vet, förbättra sig och bli en bättre människa, så det brukar de faktiskt uppmuntra till. Jag tror också att efter typ som personer som du, som ändå har varit länge i liksom systemet och så här, lite dit, och då kanske de vet så han kan vara fett bråkig typ, men om han ber, då brukar han vara lugn. Förstår en ganska rolig historia som vi kan dela med oss till. Det här är ganska sjukt alltså. I mina unga dagar så var jag riktigt, riktigt alltså bråkig. Ni kan inte, jag tror inte jag kan förmedla här vilken strulig fånge jag var. Så. Alltså jag tycker synd om alla som jobbade på häktena. Det var brutalt alltså. 2011 var det, och då var maten så fucking dålig i häktet Sollentuna, kommer jag ihåg. Och jag gick runt och var hungrig och mådde dåligt, och liksom, jag hade liksom inte hittat riktigt så här, hur jag skulle strukturera mina dagar. Då körde jag typ den här nej-taggan när frukosten kom och så vidare. Och sen så vaknade jag kanske vid 2 och åt middag, du vet. Och var alltid besviken på middagen, du vet. Jag var skithungrig och skittrött och skitgrinig hela tiden. Det var liksom, det var första gången jag satt i flera månader i sträck, du vet. Det här gick så långt att jag började hata plitarna så mycket att när de kom och sa liksom trevligt, god morgon, så brukade jag säga såhär, knullade pappor. Kunde jag säga. Okej, knullade pappor. Alltså jag var otrevlig varje gång jag fick en chans.
de kommer middag, sa godnatt. Ja, din mamma hälsade också mig godnatt igår. Alltså typ såhär, ja. Du vet, så. Hela tiden. Och till sist så började de tröttna på mig. Så till sist så kom de en gång såhär, så sa de såhär, de bara, bara så att du vet, du kommer behöva skärpa till. Och då satt jag redan på säkerhetsavdelningen. Det här var Kumla. Det finns en avdelning som heter 10-3 och 10-4 i häktet. Där är det liksom Kumla fast i häktet, förstår du? Ja, det är där de skickar, det är slutstationen. Det är där du hamnar när du är som bråkigast. De plitarna, precis samma sak som plitarna på Kumla i Sol. De älskar att köra, förstår du? Det är ingen hemlighet. Och då så vid något tillfälle som säger, vi börjar tröttna på det lite grann. Bara så att du vet om det. Jag bara, ah, just det, precis som jag började tröttna på din pappa. Det sa jag till, förstår du? Och så går de därifrån och så sitter jag och käkar så här, vet. Och så öppnar de luckan medan jag sitter och äter. Så jag bara, vad sa du att din mamma hette? Eller något sånt där. Vi har skitkaxel. Och så försökte jag kolla ut genom luckan, så såg jag så här. Jag bara, oj shit, de står sett sex man där. Varför gör de det? Och så kom de in och började med att ta min termos så här. Det var det första de gjorde. Termosen är värd mycket egentligen. Alltså det, man älskar sin chai på kvällen. Det är typ det enda man har. Så här. De tog min termos och så de började. Så tog de den och gick ut. Jag bara, okej, men det kan jag överleva. Sen tog de kanske en bläckpenna och typ. Och sen tog de radion och då kände jag så här, ska de strippa av allt jag har här. Radion, du vet ju, Peter är för mig som gillar musik, betyder ganska mycket. Men jag tänkte, okej, jag har ju fortfarande kvar tv. Vad tror ni händer? En av plitarna börjar plugga ut tv. Jag bara, nej, det här kan inte jag låta gå. Jag kan inte låta det här gå. Så vad jag gör är att jag lägger mina händer på tv. Och så är det en annan plit som har händerna också på tv. Så det blir en dragmatch om tv. Den här dragmatchen blir en till plit liksom börjar ta tag i mig, sen blir det brottningsmatch. Och sen börjar det, nja, nja, det blir det här. Dan, saker och ting flyger i hela rummet. I början går det ganska bra. Så jag står ändå i 20 sekunder och viftar. Och sen till sist så kommer de in så jävla många. De är 30 plitar i rummet. Jag tror inte ni förstår, det här är ett rum på 5 kvadratmeter. Det är så mycket plitar. Och det känns som att om jag försöker slå någon där så har någon en hand där. Till sist så blir jag nerbrottad på marken. Och jag hamnar i min egen mat. Alltså, för maten har flygit åt alla. Så jag hamnar i min biffstroganoff med ansiktet ner såhär. Jag typ såhär började fiska efter riskorn såhär. För jag var så hungrig. Så får han ner mig på marken. Och så säger en plit såhär, och det kommer jag ihåg än idag. Han bara, nu vet du hur vi gör det här på tian. Och jag bara tänkte, om jag hade dig framför mig, Mano Amano, det här skulle se så annorlunda ut. Vad de gör är att de viker ihop en till en boll. De gör det på riktigt. De tar benen, så viker de ihop dem. Och så handfängslar de benen i händerna så här. Och så bär de det som ett paket ner till såren. De tar mig Alex som är stor. Jag är fett lång så här, men det är fett lång och smal i en boll så här, som de går ut och bär ner. Hur som helst i alla fall. Och så satt jag och berättade om den här händelsen på allvar. Häromdagen alltså, i promenadspåret där vi brukar promenera. Vad tror ni händer? En av de plitarna kommer. Medan jag står och berättar historien så här, så kommer en plit. Jag bara, det var han där. Men vänta, jag känner igen dig. Och så bara, men vänta. Jag bara, jag känner igen dig. Han bara, ja men det är du. Jag bara, jag bara lyssna, förlåt att jag var så jävla. Alltså jag var så jävla jobbig mot er. Alltså när jag var häktad. Jag verkligen om ursäkt. Han var fett skön ju. Ja, han var jättesnäll. Ja, han var skitgod. Men han var, fan vad kul att se att du ditt liv. Ja, precis, exakt. Vet. Så att, sammanträffande, 444, det är limitless och alla vet om det. Boom. Hur mycket betyder en street cred i kåken? Det betyder allt, ska jag. Alltså, jag skulle säga så att de som har riktigt bra gaturykte som kommer in i anstalten kan klara sig ganska långt på det, förstår du? Många som inte har ett gaturykte bygger väl sitt rykte någonstans i anstalten. Om du liksom har rykte i anstalten alternativt vara en pådragare, så är alltid det bra, förstår du? Ryktet är bara beroende på hur våldsam man är, egentligen. Det är det enda, förstår du? Det är inte så här. Han har velat mycket, vi bråkar inte. Nej, exakt. Det är bara så. Alltså, den här killen backar inte på ett VM. Så fort man får den stämpeln, så är det så. Och det har ju jag haft, men jag har samtidigt också inte velat att det ska vara liksom så man ser mig. Jag har velat se att man... Hela identiteten. Nej, exakt. Jag har alltid varit schysst mot nya och liksom rättvis. Alltså, verkligen, förstår du? Men också om någon vill dansa så tackar inte jag nej till en tango. Jag tror det är de personerna som folk typ faktiskt tycker om mest. Sådana som är rättvisa, schyssta, men också, du vet, förstår du, här är lite hårdhudade och backar inte om det så att det blir väl, förstår du? Den kombinationen är oslagbar. Men har du riktigt bra street cred ute, är ditt namn jävligt stort ute, så är det också jävligt stort inne. Och det kan man komma extremt långt på. Träffade du någon känd brottsling i Kumla?
Jag har träffat de flesta alltså, faktiskt, om jag ska välja. Jag har träffat Klar Kolosson, brukade jag spela tennis med. Mannen bakom rånet i Norrmalmstorg, som sen blev ett syndrom som heter Stockholmssyndromet, som gör att Island blir kär i den som rånar. För Clark var en jävla snygging på sin tid, tyckte många tjejer. Stockholmssyndrom, kan inte det vara allmänt bara att du kidnappar mig till exempel? Och sen börjar jag känna mig bekväm i att... Ja, exakt. Och till och med så att du liksom... Alltså, i det fallet så var det så att Island till och med mot polisen bara fuck aina till sist. Och sympatiserade med rånarna. Om ni inte vet vad det är, borde ni kolla på de dokumentärerna. De är sjuka. Ja, precis. Lasermannen har jag också faktiskt sett på. Ja, faktiskt alltså. Han har fått veva en jävla massa på grund av det här. Men till sist har han fått den här stämpeln att säga, fan, låt, man pallar inte till sist. Låt killen vara, alltså, du vet, förstår du? För att han kommer verkligen inte backa. Alltså, han kör. Det går inte att säga. Han stäbade ju liksom med en penna i mitt i sin rättegång. Stäbade han en, ja, det är sant. Alltså. Han stäbade en av... journalist eller vad fan det nu var, en domare till och med tror jag det var. Gud, han är helt glad. Nej, Jonas Sonius är flippad alltså. Sen har jag suttit med han som har suttit längst i hela Sverige någonsin. Myran, Leif Axmyr, är också en legend ju. Som tyvärr är död idag, må han vilja i fridas. Har Anders Eklund suttit på... Anders Eklund hade inte levt om han hade suttit på Kumla. Det kan jag säga på en gång. Anders Eklund får till och med däng av pedofiler. Någon har också frågat om du har träffat Jackie Arklöv på Kumla. Nej, inte Jackie Arklöv, det är Tony Olsson jag har träffat. Och Tony Olsson är en skitbra kille. Han satt uppe och jag satt nere på T-syd. Så det blev att vi stötte på varandra i korridorerna. Så han är alltså en riktigt, riktigt bra människa. Han har verkligen förändrats på riktigt. Alltså, ja, jag skojar. Han är inte så där som han var... förut alltså, kära Tony Olsson, riktigt, riktigt bra kille alltså. Har du sett någon dö i fängelset? Nej, men jag har suttit med folk som har dödat andra personer i fängelset faktiskt. Jag har suttit med två stycken som har dödat andra personer. Det var en jävligt hetsig tid där det var mycket. På 90-talet så var det jävligt mycket olika falanger som liksom råkade på något sätt hamna med varandra. Jag tror att på Tidaholm var det som mest hetsigt, Tidaholm med en klass 1. Där jag satt med killar som hade faktiskt strypt en annan fånge till döds i sängen. Och sen så bara lagt lakanet över huvudet, iskallt. Och han fick life för det. Och sen så satt jag med en annan kille som hade gjort ungefär något liknande, som också fick life för det. Så det händer. Och på Isol i Kumla, det här mörkläggs jävligt mycket. Men Isol, de plitarna i Isol i Kumla, de har slagit ihjäl. Alltså man kan räkna det på en hand. Så många, ja, så många fångar har de slagit fucking ihjäl alltså. Folk vet inte hur jävla hetsigt det är. Fan vad hemskt alltså. Ja, det är sjukt alltså. Har du gjort någon av tatueringarna när du satt? Ja, det har jag. Den har jag gjort. På Norrtälje gjorde jag den. För att vara kåken så är det väl ganska bra. Men jag skulle väl kanske inte säga att det är ett mästerverk rent sådär visuellt. Vad tycker din familj om dina val? Min familj tycker extremt illa om mina val. Vad jag försöker få min familj att, än idag, liksom vad jag försöker få min familj att förstå är delvis att mina val, de dåliga valen är gjorda redan. Vilket jag tror att man börjar kanske acceptera lite grann nu. Däremot så tror jag att man har, jag tror inte att man har liksom tyckt sämre om mig som människa sådär allmänt, men jag tror att många liksom har ifrågasatt ändå. Varför har du gjort de här valen du har gjort? För att många har liksom tyckt att jag har satt på en potential kanske till att göra andra saker och lyckas inom det. Eftersom jag har en väldigt edmys hjärna som liksom vägrar att ge sig när det kommer till någonting. Är målinriktad ganska mycket. Så jag tror mycket när jag ens gled in på den här världen så var det många liksom i min familj och i min närhet som började tänka, vad fan gör du? Förstår du? Eftersom de tyckte att jag hade mycket kvaliteter som skulle kunna överträffa det här, den livsstilen som jag faktiskt valde. Men å andra sidan, jag ångrar inte det. Jag ångrar handlingar, ja, men jag ångrar inte att jag gick den här vägen till den bra vägen och att det inte var tvärtom. Nej. Att jag började bra och sen slutade liksom illa och sen kanske dog, förstår du? Jag tror att du uppskattar så mycket mer i livet nu för att... Verkligen. Alltså. Ja, absolut. Absolut, jag är glad att jag har sett den här världen. För att det gör också att man blir på något sätt odömande människa när man har liksom sett båda de här världarna och ser liksom hur det fungerar. Nu kan jag liksom livet allmänt, känns det så. Jag är bara glad att jag liksom klarade mig ur det helt skillnad. Alltså i vid liv. Och det är vi alla glada för. Vilka gäng är störst på kakorna du sitter på? Man sätter ofta grupperingar med varandra. Tillsammans. Men då kan man inte tycka att det är så tråkigt att sitta och sitta. Nej, det gör man absolut inte. Jag själv har ju varit kopplad till ett gäng. Jag har också varit på en specifik avdelning just på för det här gänget. Och det är såklart skitskönt alltså, att bara majoritet liksom, och sådär. Inte behöva tänka på opse och så vidare. Så att jag tror faktiskt att grupperingar, gäng och så vidare, nätverk inte dit. Man föredrar verkligen alla dagar i veckan att sitta med varandra. Och det är också bäst för kåkarna. Då slipper man bråk och krock och så vidare. Man försöker göra så på klassetten att man sätter liksom som gäng klassad för sig själva. Sen vilket som är störst eller inte, det är liksom, det går inte att svara på. Ibland kan det sitta 14 stycken från samma nätverk, ibland kan det kanske sitta 4.
Men oavsett så brukar det bli så att det är liksom den grupperingen som styr avdelningen, om ni förstår vad jag menar. Det brukar bli så. Och kommer det ops dit, må Gud vara med dem, då har man fucking otur. Om man är fiende med de här människorna och hamnar i just specifikt den avdelningen, då är det ju extremt tråkigt alltså. Då är man i numerärt underläge garanterat. Brukade du laga mat i kåken i så fall vad? Jag brukade laga fett mycket mat. Alltså jag har både lagat mat på Norrtälje och jag har lagat mat på Kumla, båda två. På Kumla hade jag på torsdagen en grej, jag och Mike, han som sitter i life nu, att jag gjorde pannkakor varje torsdag. Åh gott. Ja, det var sjukt faktiskt. Det var bra. Ja, och men grejen är att det är kul att laga mat. Och jag blev ju bra på det till sist. Kanske inte en naturbegåvning, men det blir så att när du nöter det så mycket, till sist så sitter du, förstår du? Men det blir extremt mycket att göra, förstår du? En avdelning där det kanske sitter 30 man. Ja. Och liksom, alla vill ju i alla fall äta minst en 5-ish pannkakor var, förstår du? Bara där är det 150 pannkakor. Ja, vissa som jobbar där är korrupta, alltså med att hjälpa folk smuggla in saker. Ja, och ja, de valer man hårt i, kan jag säga på en gång. Alltså. Ja, ja, man märker direkt på en flit. Sådana politiker som snackar skit om sina andra kollegor, det är liksom första steget in i att såhär, henne kan vi packa på sött. Är du med tjejer? Så? Och grabb, en gång så satt jag på en klass 2 där det var en kille som såhär, plötsligt kom in där vi satt och spelade kort såhär. Så han bara, okej grabbar, så vek han upp det, för här är det ett kriminalvårdemärke som, liksom, som visar att okej, jag är polit. Han vek upp det så att det inte syntes. Så sa han så, okej grabbar, vem vill hämta in sutt? Vem vill göra para? Vem vill göra para på Abiat? Kom igen, jag hämtar, säg till mig, säg till mig. Självklart utnyttjar man det här, vilket märktes. Och han torskade och fick sparken. Du är min bästa man. Vill man i regel ändra sitt liv inne på kåken? Alltså bestämmer man sig för det där? Svaret på den frågan är väldigt sällan, alltså, om jag ska vara ärlig. För att du sitter med folk som verkligen inte är där för att rehabiliteras och så vidare. Men också miljön gör att du liksom, det blir ganska svårt att ens hamna i de tankarna på riktigt. Ja, alla är liksom. För att ofta så sitter man och planerar, till exempel om jag träffar någon som skickar mycket abiat, förstår du? Om jag sitter med någon som skickar mycket abiat och jag liksom själv becknar abiat, vilket jag brukar göra i perioder, brukade göra i perioder. Så kunde det bli så att man, du vet, kan du skicka på mig en kasse sen när vi kommer ut? Ja, visst. Så att, och så kanske jag kan hjälpa med såna här. Och då är det så här, jag har såna här. Och då blir det liksom, redan där så gräver du din egen fucking grav. Och så, ja, precis. För att du liksom bestämmer möten med folk som har så otroligt mycket span. Det här är liksom de mest brottsaktiva i Kumla, är de mest brottsaktiva människorna i hela Sverige träffas. Och så tror man när man kommer ut så här att polisen har glömt det. För man har så jävla mycket span och avtalar möte med andra kriminella som också har så jävla mycket span. Och då är det bara en tidsfråga innan du åker. Rally är ett stort exempel på det. Rally var liksom en av de största, misstänkt för att, dömdes för att vara en av de största becknarna på, alltså Sverige har haft. Alltså det var tonvis, förstår du, och kom ut. Och vad jag gissar har liksom på något sätt kanske fortsatt med det här, eftersom han nu sitter inne i en gång till. Han fick ändå 15 år, förstår du? Så att man har verkligen ögat på sig otroligt mycket när man muckar från ett allvarligt brott, och det blir ofta en undergång. När det tas ett lokalsintervju, då pratar vi om det när Alex kom ut för mordet. Att folk utanför vår lägenhet stod och så här, klädde julgranar och De låtsades gräva. Jag bara, någon gång så var det någon som stod så här med en spade, så såg jag att han tog inte ens ner spaden i jorden. Han bara gjorde i luften så här, för att man blir så här, men slut, ärligt talat, nu får ni bara bli bättre med örsnäcka. Ja, precis. Sen stormade samma polis i lägenheten dagen efter. Jag tänkte, det här är väl ingen slump. Vilka är de sjukaste du suttit med? Du behöver inte nämna namn, men kanske bara brottet. Jag kan inte komma ihåg en kille på en gång, alltså, en afghan, jag kommer inte nämna han vid namn, som gjorde en så jävla sjuk grej faktiskt, alltså. Hans dotter hade träffat en kille. Och familjen vägrade acceptera det här. Att hon hade pojkvän. Ja, precis. Ja. Så vad gör de? De bjuder in den här killen till en LSS middag. Så, men fan vad kul att du har träffat vår dotter. Kom förbi du. Han kom förbi. Vad man gjorde var att man drogade den här killen. Satte honom i en stol. Tejpade fast honom så att han inte kunde röra sig. När han vaknar öppnar man hans mun och häller i kokande olja. Ja, men vet du, jag har hört om det här. Och häller i kokande olja i munnen så att alla organ bara frät sönder ett efter en och han stendog. En grej också om kokande olja, när vi ändå är inne på det. Man ska vara jävligt försiktig. Många personer som vill göra sig, vi var inne lite på att sådana som inte kanske har ett gaturykte försöker liksom göra ett kåkrykte, och då är svaga individer oftast målet, förstår du? Så att ibland så är det sådana som liksom går på gubbar och så vidare som inte kan försvara sig. Vad som har hänt vid vissa gånger är att gubbar
de kan ju inte kanske fysiskt vara så starka, men vad de gör är att de går till plattan och börjar koka olja och häller ner socker och kastar i ditt ansikte så att det fräts sönder. Så att man ska absolut vara försiktig med vilka man gidrar med, för att de som inte kanske kan veva mot dig så med nävarna, de kommer lösa kokande vatten eller kokande olja. Jag tror inte ni förstår, kokande olja, jag har varit med en gång om att en kille har kastat det här på en annan kille. Alltså jag hörde honom skrika alltså på Isol 5 timmar senare, fortfarande illskrika, och jag fick lite i den ruschen på mitt finger och jag var... Det var ju mamman som hade stått och... Ja, whippat, förstår ni alltså, ajajaj. För att du blev mördad av en hel familj, mamma, men kan du lämna ner? Shit, vad aggressiva ni är alltså. Fick då Ken Ring först kontakt när du satt på Kumla, eller hur såg den processen ut? Ja, alltså jag och Ken Ring fick kontakt via en annan vän till mig. Ken ville signa mig och sen så liksom pratade vi i telefon ett tag, pratade vi liksom varje dag. Så det var han som liksom fick mig att få EPn från YouTube till Spotify, kan man säga. Mm. Och då, i med det så gjorde vi ett kontrakt på det, och det där liksom vart jag signad till Kens label, massa musik. Det här är lika kul varje gång. Och lyssna, nu, vad vi gör nu, förra videon skulle få 3000 likes tror jag det var. Ja, 3000, ja. Och då så skulle vi göra om det, alltså en del 3. Mm. Den är väl snarare närmare än 5000 nu. Så att, vad jag kommer göra på den här, jag kommer sätta det så här högt. För att ni kan väl omöjligt vilja att jag ska tjata om det här en gång till. Jag gör det gärna, men det känns som att jag vill inte heller vara jobbig mot tittarna. Så jag kommer lägga den så högt som 7000 likes. Ja. Om den här videon får 7000 fucking likes, och då är, för då är ni såna soldater att då får ni en del 4, för det förtjänar ni så hårt alltså. Fast då måste vi också bara säga att det här är inte Q&A's allmänt, utan just de här Kumla Q&A's. Precis, exakt. Fängelse del 4 får ni om den här videon får 7000 likes. Vilket jag tror blir svårt, men ni kanske överraskar mig, jag vet verkligen inte hur det är. Nu kurrar magen, jag måste gå och käka. Sköt om er, ha det så bra, vi ses snart, hej!